Vad händer egentligen när du bryter mot lagen i trafiken? Och vad händer när du gör det under tiden du övningskör? Det här är del 1 av intervjun med polisen Mulle, där vi tillsammans med honom reder ut allt det här. Nu ska du få höra hur det faktiskt går till från en polis som ser konsekvenserna på vägarna varje dag. Kanske dagsböter på det, att du döms i domstolen. De är ju också inne på TikTok eller hör på rykten. Det är ett lånekort. Du kommer hela tiden bedömas om du får ha lånekort. Det är ingen rättighet. Tack för det här. Välkommen. Tackar. Kan du berätta lite om dig själv så här i början? Ja, jag är polis i vanlig yttertjänst. Ja, det var väl 32 år sedan jag steg in på skolan. De första 15 åren så jobbade jag som utryckningsenhet kan man säga. 112. Där ingår ju också trafikhändelser. Och sen har jag jagat narkotika, eller jagat. Jag har jobbat med narkotika som civil spanare 5 år. Och sen hoppar jag in och jobbar nu som brottsförebyggande samordnare. Så en kontaktpolis gentemot skolor på Södermalm. Ja, allt som har med ungdomar att göra. Och man följer vissa elever genom mycket trubbel. Sådana som har ett felbeteende. Inte bara i trafiken utan i skolan också. För att kunna på något sätt vara en vuxen knuff i rätt riktning. Fast jag bara som en vanlig kille och inte någon klassisk polis kan man väl säga. Men jag skulle ha sagt samma sak åt dem om jag vore en släkting eller vän som så att det höll på att gå åt helsike. Så därför jobbar jag med ungdomar och jag är väl snudd på ensam att göra det på Södermalm som är mitt polisområde. Vad händer om man missar en stoppskylt? Med flit eller inte. Om man missar en stoppskylt och kör ut får man en böter för det. Och sen så tittar man på hur har ditt utkörande från den här att du har kört förbi stoppplikten. Har den påverkat annan trafik? Och då är man ju inne på det här med vårdslöshet självklart. Så böter för stoppskylten. Och är det som rött ljus stopplikt för det. Då är det ju böter omhändertaget körkort. Så jag tror att det kan kanske vara 3000 för stoppskylten också. Men då om det skulle vara så att det är vårdslöshet i samband med missad stoppskylt. Då kan det bli 3000 plus. Kanske dagsböter på det. Att du döms i domstolen. Kan du få omhändertaget körkort eller sådana här saker också. Men det gör inte vi. Det gör ju andra som bedömer om du ska få ha ditt körkort, lånekort kvar. Och då kan man få det indraget i efterhand. Ja, det är det. Och det är olagligt att kasta skräp också även om du är utanför en bil. Så att det är nedskräpning och jag har för mig att kan det vara 900 kronor böter eller något. Jag kommer inte ihåg summan. Men det har varit ganska, tycker man, högt. Men det är då nedskräpning i trafiken kontra nedskräpning på gatan. Är inte det mer en större risk att skräpa ner i trafiken? Så det kan bli vårdslöshet i trafiken. Ja, det beror ju också vad du kastar ut för någonting. Är det något sån här, någonting som pappkartonger eller man kastar ut vad som helst som är, men det blir inget större. Men kastar ut glasflaskor eller någonting, då kan det bli allmänfarlig vårdslöshet. Man kan ju skada andra med det. Är det med uppsåt, du kan ju kasta ut grejer för att träffa andra. Då får man ju titta, vad är syftet med att är det bara nedskräpning? Eller att du försöker skada någon med ditt nedskräpande? Så det kan ju bli fler brottsrubriceringar. Men oftast är det bara att folk inte vill ha något i bilen, slänger ut det. Under ett körprov, man får skriva en skaderapport. Så tar man varsitt ex av skadeanmälan, skickar in till respektive försäkringsbolag. Man ritar ju också en liten skiss hur man har kört och varför man nu har backat in i någon. Men viktigast är att stanna kvar på plats, visa sin identitet åt varandra. Och idag är det ju lätt. Förr var det ju att du fick stå och skriva en massa, nu kan man ta foto av körkort. Få tillbaks det. Man kan tillkalla polis, men alltså små trafikskador, det är ingen som polisen går in och skriver någon slags jättestor rapport om. Man ger ett stödservice för att det här blir en försäkringsgrej och det är ingen svår sak att utreda heller. Och då dribblar försäkringsbolagen det med varandra och sen får man se vem man tycker har gjort mest fel. Oftast den som rör sig mot något som står still. Där har du ju ansvaret, där har du den misstänkte. Jag brukar säga så här att olika hastighetsgränser så brukar man säga att när vi mäter med laser då sätter vi att på en 30-sträcka då går gränsen vid 37 kanske. Och då vet man det. Då stoppar vi allt som går över 37. Sen har ju lasern räknat bort ett säkerhetsavdrag på 3 kilometer. Så då har man ju kört 40. Och sen till exempel i 50-sträcka, då sätter vi, ska det vara 8 då. På 70-sträcka kanske 10. När får du böter?
Hur mycket snabbt ska du ha fått kört på olika sträckor för att få en böter? Och du får ju snabbare en böter nere på en 30-sträcka än vad du får på en 120-sträcka. Omhändertagande av körkort. Tycker du att du kör sakta så kan det faktiskt vara ändå att du har kört 39 eller 32. Du känner ingen skillnad. Det känns som att du står still. Så det brukar man göra. Idag startar vi från en viss minimi. Annars kommer ju alla att hamna i. Även de som har kört 31 på 30-sträcka. Det kan man inte proportionerligt. Man kan inte försvara det mot allmänhet. De tänker ju att då är vi knäpp. Nej, prickar finns ju inte på det sättet. Det drar jag ju också med elever. De har lärt sig någonstans att 3 prickar då är du ute eller 2 gula kort blir ett rött. Eller de är ju också inne på TikTok eller hör på rykten hur man ska hantera i trafiken. Men det är klart, man tittar ju på ditt körkort och gör du upprepade förseelser hela tiden. Då är det någon röd lampa någon gång som på en myndighet blinkar att, som sagt, det är ett lånekort. Du kommer hela tiden bedömas om du får ha lånekortet. Det är ingen rättighet. Och när du har förbrukat din rätt att ha lånekortet, då kommer det att dras in på kort eller på lång tid. Det finns ju folk som sitter och tittar på det här. Ja, sen vet jag inte när nu är gränsen nådd ungefär. Nu gör vi en. Men folk kan ju få körkortet återkallat. Och ta inte vid det på plats så kan de ju få en skriftlig underrättelse att det är återkallat. Fast du fysiskt sett har kortet kvar. Det kan ju bli indraget i efterhand. Men att du visar upp det. Ja, körkortet är återkallat och de visar upp ta det. Så kan det vara. Så allt behöver inte ske direkt på plats. Nej, inte rattfylla utan det blir vårdslöshet i trafik. För en elsparkcykel är ju en vanlig cykel. Och då är det att man rattfylla, annars då är motordrivet fordon. Och då gäller ju även elbilar som inte fanns då man började prata om motordrivna fordon. Men det är en vårdslöshet i trafik. Full på en vanlig cykel, full på en elcykel. Vad händer om jag går mot röd gubbe? Ja, du blir väl tillsagd av någon polis som tycker att men går du mot röd gubbe kanske jag måste plocka upp dig i ett läge som inte är så bra. Men det blir ingen formell böter för att du går mot röd gubbe. Men däremot orsakar du en krock eller någon annan trafiksituation för att du inte bryr dig om den röda stoppmarkeringen. Då kan du bli misstänkt för vårdslöshet i trafik. Så är läget. Men inga böter att gå mot röd gubbe. Inte än. Ja, det är väl dagsböter som jag antar det. Och dagsböter till skillnad från ordningsböter. Ordningsböter är ju fastställda belopp på olika saker man gör. Till exempel det här med rödljus 1500 eller 3000 spänn. Dagsböter beräknas ju på din inkomst. Och har du hög inkomst så är det ju en viss del av din dagsinkomst på ditt jobb. Och det där har utländska förare fått erfara när de kommer hit och har väldigt hög lön. Och sen kan det bli jättehöga dagsbåtsbelopp för en utländsk rattfylla som kommer hit. Ibland långtradarchaufförer som sitter och dricker på färjan, kommer hit, vi blåser dem vid Viking Line, Silja Line och sen så får deras arbetsgivare skicka bötesbeloppet eller att de betalar på en kortmaskin på stationen. Så att det blir inget bra. Det kan bli höga belopp, dagsböter. Man testar dig i sållningsinstrumentet. Då säger vi så här, men du visar positivt utslag. Medtar dig för ett utandningsprov, i princip kroppsbesiktning till stationen. Du kan ju säga att jag vill inte, men då du får åka med och sen så kör vi det här bättre kalibrerade instrumentet uppe på station. Sen kommer man skriva olika dokument. Man ser om man ska ta hand om dina bilnycklar, om det är ett brottsverktyg. Man ser om det är något annat som du har gjort. Sen kan man omhänderta körkortet om du visar på olika nivåer där. Och sen får du delges allting på station, misstanke, man håller förhör med det varför det kom så att du körde full på något sätt. Så att det blir ett misstankeförhör. Och där får du erkänna eller förneka. Eller hur du ställer dig till den här anklagelsen. Och sen så skickar man upp allting det här till åklagaren. Och det finns ju inga sådana här. Du delges ju brott och sen slutför man undersökningen på polisstationen och sen kan du gå ut därifrån. Sen kan det vara så att du får bilnycklarna med dig. Men att du får inte köra bilen utan kanske begär att en bekant kommer och kör den. Och sätter du dig i den och kör och tycker att nu är jag nykter och sen blir du kollad igen. Då blir det inte bra. Det är det lilla tipset. Ja, men det här, du har mobiltelefonen, du använder inte handsfree och det är 1500 spänn idag. Och då får ju polismannen som har sett dig hålla en telefon i bilen så här
gå upp och vittna på det. Men det är ju samma sak. Om man tittar på någon som kör så kan du också slå igång din kroppskamera. De flesta poliser har behörighet på kroppskamera. Och då kan du också, nu går jag fram och kollar den här bilen och sitter bilisten med. Och visar så här, det här kommer jag skicka upp till tingsrätten, 1500 spänn eller också skriver du på nu. Annars får jag gå upp och vittna på dig. Det brukar aldrig vara något heller, de inser vad de gör. Till och med de som kanske har gjort det några gånger också. Åkt fast för det. Och man kan åka fast för det även fast man står stilla i en kö i trafiken? Nej, vad jag har förstått så ska det vara under färd. Att du får ju stå och hålla på grejer, men när du rör dig i trafiken, det finns ju också en gräns för det. Hur mycket har du rört dig? Har du kört i princip 2 decimeter och är full, då är det ju redan fullbordad rattfylla. Men det är ingen polis som... En del kan ju titta på telefonen när de står still i ett rödljus, sen kan de lägga ner och sen kan de köra. Men vi tar ju inte gränsfall att vi ska kriga för att... Jag menar, om du inte är säker, jag ska vittna på det, då kan jag inte komma upp och vara lite... Ja, jag vet inte om jag har sett det. Nej, det är ju bara värdelöst. Var säker på det, det kommer flera. Det är ingen brist på det.